Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra någonting riktigt roligt som vanligt. Det är så här att det är lördag, klockan är 5 och det är dags för Skinsen bestämmer. Och denna gång kör vi kategori Nike. Alltså märket Nike bestämmer vilka vapen jag får använda i Fortnite. Och gillar ni det jag gör, dra gärna en tumme upp, subscribe på kanalen. Använd jättegärna Crateful Kebab Itropen om ni vill supporta mig extra mycket. Och glöm inte kolla in min One Shot Red vs Blue Map och Funny Zone Wars Map. För båda de två har fått feta uppdateringar. Så kolla gärna in dem. Lägg dem som favorit och dra en tumme upp om ni vill supporta mapsen också. Men nu hoppar vi in i videon. Ha det fett. Hej. Okej allihopa, vet ni vad? Vi har samlats här idag för att göra någonting riktigt roligt. Det är ju lördag, eller hur? Det är lördag, det är dags för Skinsen bestämmer. Och det konceptet har jag ju gjort sedan 1900 frös ihjäl. Alltså jag måste bara kolla hur många Skinsen bestämmer-videos jag har. 192 stycken minst. Det kan ha hänt i min spellista och då kan det faktiskt ha hänt att jag har missat att lägga till någon. Så att vi närmar oss 200... Skinsen, 200 olika videos av samma koncept. Exakt samma varje vecka. Det är ganska sjukt. Jag fattar inte hur de än idag kan få visningar. Det är helt galet. Och det roliga är att de är ett koncept som ändå är bra. Alltså ni som kollar brukar ändå vilja se på det. Och de videosarna har också så här längst tid folk kollar. Så att folk kollar ju verkligen länge på dem här. Men vi ska köra tema Nike. Skor, märket Nike. Okej, okay. Jag kan visa. Det är alltså Nike. Känner ni igen det? Det här känns nästan som att göra detta tillsammans med Nike, men det gör jag inte. Känner ni igen det? Har ni sett detta märket innan? Det är ett skomärke. Det är alltså det som bestämmer för att vissa Fortnite-gubbar har de skorna på sig. Och då har jag en fråga till er. Kan ni nämna ett skin som har det? By the way, jag hade fett snygga Nike-skor en gång i tiden som jag tyvärr har fått slänga. De var asnygga, vill ni se dem? Boom. Vad tycks? Mina gamla Nike-skor från 2015. Ja, de är väl snygga. Så här såg de ut på fötterna. Eller vad säger ni? Där ser ni Nike-märket där. Det är lite specialare. Nike Air Max heter de. De var väl coola. No comments. Ja, men bara. Okej, jag hade faktiskt ett par andra också. De här kanske är lite snyggare. Ja, här var mina andra. De var väl coola. Chilla lite. Var de coola då? Ah, jag gillade ju mina Nike Air Max. Jag gillade färgglada skor. Men... kan ni säga något skin som har Nike-skor? Vilket som helst. Travis. Har han Nike-skor på sig? Det ska vi kolla på. Det har han. Det ser man där nere. Där. Det är Nike. Jag vet inte vad de Nike-skorna heter. Nike Air Jordans. Heter de så? Okej, Jordans. Vi tar med Travis då. Har vi någon mer? Nej, vi behöver Airforian. Airforian, han ja. Han här har Nike-skor. Alltså de här är väldigt tydliga. Det ser ni där nere. Nike. Vi tar med honom. Favorite. Och där har vi henne med för det var också med i Nike-sättet. Eclipse. Hon här ska också ha Nike-skor. Samma skor. Likadana skor som han. Så vi tar med henne. Tre skins. Har vi någon mer? Jag vet ju inte ens själv vilka som har Nike. Jag kan inte gå igenom alla skins som har Nike. Baldwin. Har han Nike? Edit style. Ooh. De var fan coola. Det ser ut som mina Nikes back in the days. En blandning mellan dem. Vi tar med honom. J. Baldwin. Boom. Frågan är om alla de här, inte alla, men kanske många av de här ikonskinsen kanske har Nike. Eller? Kan det vara så? Nej, så kanske det inte alls är. Grid. Ungrid. Där ser man det riktigt tydligt. Ser ni hans dojor? Sätt alltså favorit. Vilken hade vi mer? Clutch. Hon. Hon har också Nike. Här har vi allihopa. 6 stycken Nike-skins. Alla de här skinsen har Nike-skor på sig på fötterna. Och vi ska bestämma rarity på de här. Så, hur kör vi då? Yellow, hon kan ju vara guld ju. Ta henne som guld. Och han kan ju vara rosa. Och hon är ju med rosa. Fan, det är mycket här nu. Han här, han får vara blå. Man, vissa kanske säger att han är lila. Men han här får vara lila. För det där är lila färgen. Ser ni här på hans jacka, hans väst, det är ju lila. Så han får vara lila. Okej. Okay. Hon här får vara guld. För att hon har en guld väst. Och så kör vi Travis Scott som gråa. Okej. Okay. Grå. Ja, där är lite grönt på han. Kör han som grön. Okej. Okay. På grund av hans gröna grejer här inne. Och så kör vi denna som mythic. Det makear ingen sens. Men... allt som allt så makear den du sens, eller hur? Vi kör alltså gråa vapen, gröna vapen, blåa vapen, epic vapen, legendary vapen och mythic. Och så sätter vi det på random och så kör vi.
Okej allihopa, då kör vi här då. Första man ut på rakning. Vi har J Balvins dödskalle skin och detta är blåa vapen. Så, jag har en fråga till er som jag vill att alla svarar på. Vilken rarity kommer jag vinna med? Kommer jag vinna med grågrön, blå, epic, legendary eller mythic? Men det kan också bli en nunshot. Jag tror att jag vinner på en one shot. Alltså inte nunshot, one shot med blå. Jag tror blå vinner. Blå, blå, blå skua. Nu kör vi då. Åh, snälla, vad är blå nu? Svik mig inte. Soja, Britt-Marie. Kör för fan. Här har vi det. Åh! Oh! Nej, jag har inga mats. Jag har inte spelat Fortnite på sjukt många dagar. Missar den. Missar den. Kom då. Alltså, jag missar allt. Varför missar jag allt just nu? Fy fan vad dåligt aim jag har just nu. Det märks att jag inte har spelat på många år. Jag har inte spelat på många dagar. Jag tror det var 3 dagar sedan jag spelade Fortnite senast. Jag har pleb aim. Jag har pleb aim. Jag har 0 shields. Och jag har stress. Jag vet inte ens vad jag är. Vilket hus är jag i? Var befinner jag mig? Vad ska jag? Fatta och få en one shot på detta. Det är fan mitt mål. Alltså jag har allt jag behöver. Jag är fan Gucci. Åh, dålig träff. Cracked. Han har 1 HP. Vi har pistolen. Edita då. Baka, nej, det är min kill. Nej. Du skämtar med mig. Det där var fan min kill. Han här är ju en jäkla pleb. Vad tror han att han ska göra? Någon annan här nu eller? Ja, det är det. Båda två ska dö. 84. Men vad flö... Va? Oh. Där har vi ju den med. Nice. Men vadå, dödade han? Du är död. Är det min båt som slänger dem eller vad händer? Alltså du och han nu också. Du och han precis och jag fick inte killen på han med. Hände det precis att han dog och jag fick inte han? Precis som den andra killen och tredje killen. Alla 3 kills här borde varit mina allihopa. Fick min NPC honom. Oh my god. Min carry. Min NPC carry. Min bot. Hur såg ni att det var min bot som fick han då? Hur vet ni att det var min bot? Ah, mitt team har en kill. Okej, okay, under minimappen längst till höger. Mitt team har 1 kill. Wow, okej. Okay. Ja, men skojar du eller? Jag borde egentligen haft 3 kills där, tycker jag. Jag gjorde ju allting på alla 3. Okej, okay, vi har en medaljongkille här borta. Vi köper han. Vi köper honom. Här är 2 pers. Det är 2 lux. Här har vi dem. Okej. Okay. Hoppas inte du slängde en granada på mitt shit nu. Kom då, kom då, kom då, kom då. Nej, jag trillar ner. Åh, jag dog nästan av fall. Skjuta ner han. Fan. Vi tar det medkittet. Jag trillar nästan ner och dog av fall. Det är lite pinsamt. Kom nu, vi ska ta han. Fågeln. I och med att den fågeln dödar någon annan, kan vi garantera att han är bra då eller? Jag känner att jag behöver ha lite utmaning. Det är därför jag frågar. Kan man bara anta det eller? Fan. Du dödar inte min bot, fattar du det? Det där är för fan en pleb. Han är död. Uh-oh. God! Nej, jag fattar inte. Det är sån jäkla lök. Holy hell. Men har man det skinnet? Elite Agent. Då måste man väl ha några ord på nacken. Okej. Okay. Lila vapen då. Enligt förra veckan, om jag tror det var det, så kan man köpa lila av han här. Och det hoppas jag man fortfarande kan. Det kan man. Om man kan köpa hans bollar med. Köpa dem. Så. Och nu då? Så får man inga wood av dem. Alltså jag hatar denna SMG-en. Jag vet inte varför. Denna SMG-en är sjukt OP när andra använder den. Men jag har aldrig varit ett fan av burst-grejer. Förutom den första bursten som fanns i Fortnite. Den var fett nice. Men det är ingen som kommer ihåg den. Absolut första burst-vapnet. Som bara fanns i max lot. Det var tider. Typ här. Close combat. Han har ju liksom en pump. Ja, ni ser ju. Där har vi en dynamo. Nej, vi har så här.
Kan man köpa någon shotgun av lila någonstans? Är det någon som vet? Jag hade så gärna velat ha det. Nej, jag har ju typ inga skott heller. Jag har 30 skott. Där har vi han. Nice. Ni vet vad vi tycker om Dynamus, eller hur? Det vet nog alla. Vi hatar ju Dynamus. Hos katten kan jag ju köpa något. Vad är det man köper hos katten då? Har vi en till? Ah, okej. Okay. Han är cracked, jag är cracked. Så kom han. Han är under mig. Köper man den lila shotgun av katten? Nej, precis här. Wow. Nej, ja, det hör jag. Åh! Jaha, nu kör vi då. Gröna vapen. Gröna vapen. Och jag har hittat ett enda grönt vapen. Fy fan. Legendary sniper. Kunde jag inte fått den att vara sniper? Ska jag bara slänga min legendary sniper här? Fan vad kul. Hoppas någon annan får hitta den och ha leva life. Där har vi lite Gucci-grejer. Okej, hur då? Nej, nu är det någon här. Åh, nej, inte bra. Inte bra. Där är en död. Det var med grön till och med. Det är viktigt. Kommer den till här. Jag behöver hitta någon shotgun nu. ASAP. Please. Please. Kan jag spraya ner någon med denna SMG och få killen? Ja, det kunde jag tydligen. Det var en pleb. Pleb is dead. Kommer den till. Få till. Här står jag med mina Nike-skor och chillar. Så, han är där. Det var ju någon sån här typ BH-grej. Det var ju någon sån här sån som botta har. Eller hur? Alltså den där botten har ju pansar. Är den botten utrustad med pansar eller? Han tankade på... Åh, tack. Ja, han har ju någon VH-grej här. Men alltså, öppna! Hur länge ser han mig vad jag är? Jag har 0 HP. Kan... Alltså jag fattar inte om han skjuter på mig. Är det 15 sek? Kan jag på något sätt se hur länge han har wallhack på mig då? Eller det kan man inte. Där står en Harley Quinn. Ett skott här så dör jag. Jag lever. Wow. Jag lever med vända hur. Hur fan lever jag? Nu ska jag visa ett lifehack. Han tar denna och går ner och ställer sig i vatten. Bara för en heal. Nu kommer en double kill. Ge igen för vad de gjorde mot mig. Det är sjukt att hans bot fortfarande lever dock. Det var hans bot. Där har vi han. Död. Sås. Oh, han hade sniper, okej. Okay. Jag har min pump. Kan man skjuta ner honom? Utan att bli sniperad här. Han är redan nere, wow. 27. Snälla någon, det är bara avlida nu. Kebbe den stora är här. Inga skott! Inga skott! Nu kör vi Legendary. Nu får jag väl gå runt och leta i 100 år. Gå runt och leta vapen i 100 år. Det finns ju fortfarande inget ställe där man kan få Legendary, vad jag vet i alla fall. Så att det blir väl upgrade som vanligt. Eller vad säger ni? Jag fick ju Legendary Sniper förra gamet. Nej, det måste finnas. Finns det någon bot man kan köpa av eller upgrade? Midas var ju borta, men vad annars då? Alltså Midas upgrade-grejen. Vad mer har jag jobbat med? Brutus finns visst. Okej, okay, var finns han då? Pleasant. Ja, men det var ju någon som sa att man bara kunde upgrada i Pleasant. Va? Brutus finns ju kvar. Var är Brutus då? Jag ser inte vad Brutus är. Var ser ni Brutus här? Han är ju inte ens på kartan. Båten som Midas var. Ja, men den finns inte kvar. Midas båten finns inte längre. Men det är inte lila jag ska köpa. Det är ju Legendary. Så det spelar ingen roll om någon säljer lila shotgun. Jag behöver Legendary. Och då är frågan, var hittar jag Legendary? Det är det som är grejen. Jag tror jag förväntar på bunkers, eller är det om en minut vi får bunkers? Här ute ska väl någon bunker vara. Ska det inte vara någon bunker här? Alltså, är det ett Legendary vapen som ligger där i? Nej, grå. Wow, vilken bait. Ska det inte vara någon bunker här någonstans? Där. Okej, den kommer inte öppnas. Alltså, det här är så långsökt allihopa. Att köra runt och försöka hitta Legendary, det är långsökt. Brutus står vänster snottig, alltså här. Längre bort där. Hur som helst, han lär inte vara kvar nu då va? Jag behöver hitta en bunker. Det är det. Det är nog det enda alternativet här. Här är en bunker med. Där. Yes.
Denna banken kommer att öppnas om en minut. Jag behöver fan ta den banken. Det är det enda sättet att få mina vapen. Bollar, nice. Ännu mer bollar, nice. Eller var det inte det? Är man 100% i Mythic här i då? Va? Okej. Okay. Jag var lite seg bara. Jag var lite seg. Så. Kom igen, Mythic. Jag menar Legendary. Ja då. Alltså det var inte det bästa jag har sett. Ja, det var definitivt inte det bästa jag har sett. Ja, det var det jäkla inte. Det här var inte alls bra. Det här var inte alls bra. Det var inte så jag tänkte mig. Det här var inte alls bra. Vad fan ska jag göra med denna Legendary? Ah, jag missat. Jag glömde till och med den i stormen. Det är lite rip. Jag glömde fan i mig vapnet. Ah, men vi ger inte upp. Tro, hopp och kärlek. Eller hur? Det är nästan så jag skulle behöva gå till någon av de andra vaultsen. Alltså med detta vapnet. Det finns inte en chans. Det här är värre än pistol. Eller hur? Han kanske har något mythic-vapen dock. Det tar ju ganska hårt ändå. När man väl sätter dem. Men problemet är att man aldrig kommer sätta det mot någon som faktiskt bygger. Jag övergår från vault till vault nu. Nej, vi har ju fan Muscle-Miao här. Vi behöver hyra honom. Han kan vara min räddare. Eller hur? Han kan vara min carry. Detta är varför jag tycker att skinsen bestämmer när det är Legendary är så segt. På grund av att man inte kan upgrada på något sätt. Man bara springer runt och letar hela tiden. Och det är ju lite rip, eller hur? Vad är detta för något? Är det någon här i, tror? Nej. Ingenting. Fan med då. Alltså jag behöver. Kom igen. Här är några nedgrävda lådor någonstans. Där. Det här kan vara min räddning. Legendary. Nej. Okej, det är inte över än. Det är inte över förrän det är över. Ja, det är inte över förrän det är över. Får ju ingen här, då är det kört. Då har jag kollat på alla ställen som går att kolla på. Nej, det finns. Det finns inga legendaries. Nej. Det var det. Jag har kollat överallt. Med detta vapnet jag försöker vinna med. Fan vad tradigt. Loot Island. Vad får man av Loot Island då? Ja, det är någon. Alltså jag kan inte ens. Det är inte ens lönt att försöka gå in i en close combat med detta. Okej, Loot Island är mitt sista hopp. Det är sista hoppet. Det är absolut sista. Jag måste bara kolla denna. Alltså, lila Tommy. Mycket lila har jag hittat detta gamet. Lila. Ja då! Eller Legendary, där har vi det. Där har vi någonting. Sniper. Fan, sniper kan göra mycket. Det kan inte göra allt, men det kan göra mycket. Jag har fett otur dock med min loot. Men det kan göra mycket, sniper. Ett skott är allt som krävs. Kom ihåg det. Ett skott kan vara, eller är allt som krävs. Fan vad han skrämde mig. Det här är bra att jag värmer upp. Nej, vänta, vet ni varför jag missar? För det här är plebs. Det är plebs. Jag är inte van vid hur plebs springer. Alltså, kan de ha något vapen dock? Kan de det? Nej. Han då? Nej. 3-3-3. En har alla tre medaljonger där ute. Alla tre medaljonger. Kommer han dö av stormen eller? Eller är det någon glitch? Där hade ju han. Och jag fick inte ens killen! Fan med, han hade bara mythic. Åh nej, jag fick inte. Oh my god. Jag tog 50 HP på det. Inte kul, det är jag mot en annan. Det där var lite rip. Oh, där har vi en. Där har vi sista. Wow, det blir en vinst. Alltså, what the hell är det där? Vad var detta? Vad var detta för game? Den mest OP-ade spelaren i spelet. Han dör av storm damage. Och det sista är en pleb. Går runt och lootar ett helt game. Och det blir en vinst. Ja, det där är sjukt. Jag vet inte som jag förtjänade den vinsten. Jag gjorde ingenting det gamet. Men där har vi det. Alla ni som tog Legendary vapen, ni hade rätt. I alla fall, se detta på YouTube. Ha en fet tumme upp. Och ni gillar det jag gör, subscribe på kanalen. Använd CreatorCodeKebabBiteShopen om ni vill supporta mig. Och sen går man in här bredvid Play på förstoringsglaset och söker på Kebab, som jag stavas på YouTube. Så kan man hitta alla mina Creative Maps om man vill testa dem. Men vi ses i nästa video. Ha det fett. Hej.